Nu tar vi in Lifa, startnummer 36. En Mercedes Puriné Affas Rass med Yvonne Alin. Tävlandes för hemmaklubben Österåkers Brukshundsklubb. De hade med sig 8,6 fel från igår. Och vi kommer ju alltså inte att ha några tidigare placerade med. Nej, vi har inga tidigare placerade, så chansen att gå upp i ledningen är ju mycket god. Yvonnes första SM. De klarar det där jättebra. Det var härligt, va? Nej, det blev en disk. Och ge dem stora härliga applåder. Yvonne som är en favorit på många svenska klubbar, där hon har hjälpt till massor som tävlingsledare och examinerat diverse tävlingsledare också. Och Yvonne är agilityansvarig.